Hallå! Hallå, hallå! Idag är bra väder och därför ska vi dra och klättra inomhus. Yeah! Nu drar vi. Ja. Ska ni köra? Borrljud. Nu är vi äntligen framme på klättercentret och vi kör lite uppvärmning. Nu ska vi upp och tävla. Ja, nu har vi hittat en bra tävlingsled här. Det är en av de svårare så att det blir lite mer utmaning. Ja. Men jag måste bara klättra upp så jag når det där. Okej. Okay. Ah, vad fusk! Ja, men jag måste börja. Nej, vadå börja? Så. Du fick inte... Ja, jag tycker vi... Nej, Elis hoppar ner igen. Nej, fan, nu klarar jag det. Det där var rätt bra liksom. Wow. Lycka till! Ni såg att han fuskade. Ja, Erik, nu är det pressen. Karlsson ska klara det, nu måste du klara det. Då kör vi då. Jag klarar den. Nu har vi en ny led. Nu ska Erik köra. Ja, ja. Jag klarar den ju. Vad fan. Ja, illa jag. Fan. Jag kan bara nudda det med en hand. Tro vad du vill. Hur många face har man? En. Tre? Tre face. Jag kommer ju dö innan vi är klara. Vad ska du köra nu? Ja, nu kör vi den svarta. Röd, men den är typ svårare än den andra. Jävlar. Jävlar. Jag filmar en sån här, vänta då. Nej, men jag, hallå. Precis, så dålig. Ja, Erik, nu är det din tur. Erik inspekterar leden. Ja. Hur går den? Ja. Går den uppåt eller neråt? Men vad fan, du är ju inte retard. Va? Är jag inte? Vi har kommit på en till regel. Man har två försök på sin sista prick, alltså tredje pricken. Och jag har ju två prickar, så jag har två försök nu. Ja, nu steppar vi upp gamet lite, grabbar. Åh, nej. Ytterligare en svart. Ja. Med lite överhäng. Åh, fy fan, den såg ju astung ut. Ja, men där kan jag försöka med då. Jag kom långt. Nu är det att köra kvar, Erik. Det är sista försöket. Men ni får tänka positivt, jag kommer klara det här. Ja. Nej. Snyggt. Sen bara. Ja, snyggt. Kom igen. Snyggt! Ja! Åh, oh, jävlar, jag trodde aldrig det där skulle gå. Bra gjort, men kunde du inte vara åt dig? Vad har jag gjort? Ja. Jag har valt en jobbig led. Kan han inte bara få någon jäkla präck? Är du seriös? Jag gillar inte att du är seriös, men den här klarar jag nog i alla fall. Ja då! Oj, jag ramlar! Yes! Jag flashar den! Hörre, nu är det inte bara du som är stark. Du, hörni. Zaboom! Hörni, jag klättrar med extra vikt i fickorna. Jävlar!
Oh! Ja, jävlar. Där. Sköldpaddan där. Ja, snyggt. Där, andra väg. Ja, snyggt. Och så... Ja, jävlar, han gör det ändå. Ja, Oscar, hur känns det nu då? Ja, hur känns det nu? Nu ska Oscar köra en till led. Ja. Har du dött eller? Ja. Nej, det var nog inte så svår. Ja, Elis. Vadå inte så svår? Yes! Jävlar. Fan, kan ni sluta klättra så bra? Ja, det är tävling, då fan, då ligger man i extra. Jag orkar inte. Ja, hälen där, snyggt. Oj, det gled den av upp igen. Oj, igen. Nej! Jag är så slut. På att jag tror jag ska köra explosivt nu. Här, nu kommer det vara explosion. Elis, du står för explosionseffekterna. Nej, Erik, tack för god match. Tack. Okej, nu kan Erik bestämma leden. Nu ska vi hitta en svår led åt de här grabbarna. En jävla kukstart. Vad sa du? Inte kuk. Snippstart. Men hur fan börjar man? Vid fot. Var? Vid knä. Okej, ett. Nej, vad gör du? Nej! Elis, ett försök kvar nu. Nej, men hallå, det där visste inte jag. Ja, kom längre, Elis. Ja, fan, man måste ju... Okej, Elis, längre än hit. Ja, men det där visste... Längre än dit. Elis, antingen förlorar du eller inte. Elis, snälla, förlora nu, va? Kom igen, Elis! Kom igen nu! Var det där ett försök, eller? Nej, det var att känna. Synd, Elis, synd, Elis. Och vinnaren är av dagens klättertävling, Oscar Karlsson! Han är 4 år äldre. Är det Oscar? Ja, det regnar ju Erik! Och ni får inte glömma att följa oss på Instagram, Facebook och Youtube. Där vi heter Skata Sweden, så att ni missar några grymma uppdateringar. Klampa!